Välkomna tillbaka alla filmälskare till ett nytt avsnitt av Bäst på bio. Det sjunde i ordningen och med mig såklart har jag min wingman Peter. Tjena. Det var länge sedan. Ja, nu är det ganska länge sedan. Hur har sommaren varit? Mycket bra. Härligt. Själv då? Ja, det har varit strålande. Det är skönt att det är höst nu så vi kan stänga in oss i biomörkret och... Utan att skämmas kan vi gå in i utan att skämmas, precis. Och ta det lugnt. Vi ska titta vidare på fyra stycken filmer som är väldigt olika varandra. Have your agent activation pack here. Ingenious. And what does it shoot? It's a phone. En cyberterrorist har outat alla hemliga agenter i England. Den allra mest hemliga är ju numera pensionär, men får nog hämta ut agentlicensen för att göra premiärministern Emma Thompson glad. Rowan Atkinson. Trodde du att det skulle komma en John English 3? Nej, jag hade nästan glömt bort det. Men nu är vi uppe i en fullfjättrad trilogi med hans, minst sagt, okonventionella agent. Vad är det med sådana här filmer som gör att det blir så bra? Alltså att alla kan kolla på dem? Alltså jag tror att vem som helst gillar ju humor. När man försöker göra liksom en skämtsam variant på alla de här agentfilmerna som väl kanske kan vara rätt seriösa. Alla kan inte vara Tom Cruise eller James Bond. Det blir lite parodi liksom betonat på det. Och det är det som är så roligt. Exakt. Att man kan skämta och driva med genren. Och då undrar man ju, vad är Rowan Atkinsons storhet i det? För det är ju han som får allting att bli så här. Han är ju ett komiskt geni, han har ju varit det sen han körde sina paradroller, Mr. Bean, Blackadder, Zazu i Lejonkungen, den här fågeln. Ja, men det är någonting med hans liksom maner som lockar till skratt. Killing me won't save you. Don't bet on it. Dobro vecher, Ms. Bulatova. Seriously? This could not be happening. Oh, but it is. Drop the gun. Get your hands in the air. And you. There's no time for this, Johnny. Oh, it isn't possible. You cannot be working with this English idiot. Save the pillow talk for your prison cell, Volta. Are you inside, sir? Yes, yes, Buff, you can power down. Everything's under control. Alltså, komisk geni, sa du. Absolut. Hur tror du han är på inspelningen? Ja. Alltså, tror du han är så där med alla? Alltså, under en inspelning så tror jag att han kanske fortsätter att vara lite rolig även när kameran är avstängd. Mm. När han kommer hem, plockar något ur kylen, då kanske han dialar ner humorn lite. Men nej, men jag tror att han kan vara rätt rolig. Det är lite så här, när det kommer till den nivå så är det lite som på beställning. Ja, precis. Jag vet ju själv hur det är när folk tror att jag går runt och liksom är rolig hela tiden. Det är jätteroligt. Nej. Men du, apropå, alltså, jag tänkte på en grej. Han får ju alltid de här brudarna. Då har de ju haft kvar från Bond-filmerna. Ja, precis. Nu är det ju en tvättäkta Bond-brud också. Exakt, precis. Olga vad heter hon? Kurilenko. Exakt, du är så duktig på det där uttalet. Quantum of Solace var ju hon med. Stämmer så bra. Så hon liksom hoppat över till parodisidan, om man säger så. Så det är ju lite tyngd. Passar också. Bra. Ja, hon har ju samma roll egentligen. Ja, men precis. Men du, visste du att, apropå Bond, i vilken Bond-film tror du Rowan Atkinson haft en roll då? Han har varit med i en Bond-film. Ja. På riktigt. Oj. Wow. Han var MI6-kontakt på Bahamas till Bond. Var det någon av Timothy Dalton? Never Say Never Again, 1983. Just det! Ja, det var ju den när Sean Connery kom tillbaka. Stämmer. Till rollen. Yes. Efter en tids yes. Lite som Johnny English här. Det finns ju en koppling ändå. Men du, om du får välja då, Daniel Craig eller Rowan Atkinson? Alltså... Och gå på semester med eller jobba med, det är ju så här tolkningsfråga. Ja, men då tror jag att jag tar Rowan Atkinson alla dagar. För jag tror Daniel Craig är ju cool, men han känns lite torr. Och det känns inte Rowan Atkinson som att han är på något sätt. Det är ju kul att liksom sitta där med han vid bordet och shoot the shit. Driva med folk. Jajamän. Ni som suttit som på nålar sedan 2011 och väntat på John English 3, 28 september är det äntligen dags för er igen. Och njuta av
rollen. I found something really bad. Eddie. What is that? You don't want to bother me. You will find out. What the hell are you? We are Venom. Venom. Take it away, Peter. Ja, jag tog med mig lite props hemifrån. Nice. Alltså, Venom, ska jag berätta? Vem är Venom? Venom är ju då, Eddie Brock heter ju mannen bakom klägget, höll jag på att säga. Såklart. Han är ju liksom en person som har figurerat i Spider-Man-serierna i serietidningsvärlden. Mm. Och han är väl lite grann av en ärkefiende till honom. Fast inte så där på samma sätt som alla andra fiender som typ vill ta över världen eller råna banker. Han har liksom bara mera personliga vendettor som han vill lösa. Mm. Var placerar man honom i själva Marvel-biblioteket då? Som hjälte eller skurk? Ja, men lite så här, vart man kan klassa honom lite. Alltså, den är svår. Någon form av antihjälte då, kan man väl säga. Okay. Han blev ju sjukt populär när han dök upp i serietidningarna i slutet på 80-talet, början på 90-talet. Så det är inte en renodlad skurk? Jag skulle inte säga det. Han har ju fått sin egen film. Ja, i så fall så pass intressant så att han förtjänar sin egen rulle. Så man får välja god eller ond så är han... Snarare någonstans då. Mitt emellan. Ja. Nej, lite mer ond kanske faktiskt. Men cool. Han ser ju så ut. Ja, verkligen. Men du, är det sant att han får en tredje punkkula när han blir Venom? What? Jag ville bara se om du var den experten du appear to be. Men du, jag tänkte på en grej faktiskt. Jag har ju sett... jag har sett Spider-Man 3 för länge sedan. Alltså den gamla rullen med Tom Maguire. Precis. Får man en glimt av honom i Spider-Man 3? För han får ju den här svarta massan på sig. Jo, men han är ju med. Eddie Brock spelas där av Topher Grace. Så han dyker upp och har värsta slutfighten tillsammans med Sandman. Exakt. Men det här som vi är på väg att få se nu på bio är nog en helt annan typ av Venom. Mm. Mörkare, läbbigare på alla sätt och vis. Everyone's got their thing. Maybe it's a breakup, a death, an accident. Whatever it is, you used to be one thing. Now you're something else. We all have our own problems. Our own issues. Our own demon. Tom Hardy. Är en rätt val för den här rollen? Det tycker jag absolut. Det känns som att han har nog sina egna personliga demoner på riktigt. Oh, ja. Så han har nog lätt att hantera en roll som handlar om en person som försöker att kämpa mot en inre demon. Eller en symbiot i det här fallet. Han har pratat om det där själv ju, som skådespelaren. Ja. Att han har haft mycket tuffa år bakom sig. Och mycket av det tror jag han använder. För att han kör ju lite av en method acting ändå. Ja. Och kliver in i rollerna på ett annat sätt än vad... andra skådisar gör. Absolut. Men hur blir man Venom då? Som method actor? Oj, alltså jag kan tänka mig att han måste jobba ganska hårt då. För att när han väl får alla de här sakerna som... Mm. Ja, det är ju i princip någon slags svart klägg. Som han sen då kan göra massa saker med. Skjuta tentakler och allt möjligt. Precis. Jag kan tänka mig att man måste ha ganska stor fantasi. Men jag tror inte att det är det som är det viktiga. Det löser de ju, att det ser snyggt ut i liksom specialeffekterna. Det tricket är nog att få fram den här liksom känslan. I honom, ja. I och det honom. Blir ju hans uppgift i slutet då. Av att bli övertagen av den här märkliga symbioten som gör det ena och det andra med hans psyke, kan jag tänka mig. Det blir som en inre röst som är väldigt mörk. Jajamän. Han kallar det för demon. Ja, exakt. Det blir ju något sånt. Ja, men vem kommer älska Venom då? Alltså, förutom du? Ja, förutom jag. Nej, men alltså jag tror att han är ju trots allt en serietidningsfigur från början. Från Marvels universum. Mm. Och jag tror att dels folk som är intresserade av alla de här superhjältarna. Men också så tror jag att folk som är lite mera, vill ha lite mer moget och vuxet innehåll. Just så jag tror att det här blir lite mer åt horror-skräck-hållet än en glättig, färgglad superhjälterulle. Och det Precis. Kan vara ganska skönt som omväxling. Du tog ju med dottern på Spider-Man.
Kommer du ta med henne till Venom också? Jag tror att vi kanske väntar några år innan vi kollar Venom. Det är så pass. Ja, hon kan ju titta på den här och leka. Men jag tror att det här kanske är nog för en lite mognare publik ändå. Mm. Och med rätta. Absolut. Venom har premiär den 5 oktober. First man to walk on the moon. It'll be a hell of a ride. We need to fail down here so we don't fail up there. This isn't just another trip, Neil. We have serious problems. Do you think you're coming back? First man. First man handlar om Neil Armstrong, den första mannen att gå på månen den 20 juli 1969. Vet du vem som var the second man on the moon? Buzz Aldrin. Boom, nu bara kastar den. Ja, men den kan man, den snyggt. Har man koll på. Filmen handlar ju mycket om Neil Armstrongs liv, liksom, privatlivet och familjen, och skiljer ju mycket av den verkligheten som han hade. Ja, den delen som man kanske inte har fått höra så mycket om. Mm. Han åkte upp till månen, ställde sig där, men vad hände nere på jorden innan de väl drog iväg? Det måste ju varit ett stort drama bara det. Mm. Det är mycket av de här... Jag kan tänka mig att du kan känna mycket av det där som har familj själv. Absolut. Och barn. Absolut, alltså jag som har familj med barn och allting, jag vet inte om jag skulle kunna göra den trippen och inte veta hur det skulle kunna gå. Mm. Jättemodigt verkligen. Fokus jättemodigt. På familjen, och Hollywoods nya älskling Claire Foy spelar frugan Janet. First man to walk on the moon. It'll be a hell of a ride. It's a job so difficult, we're gonna have to start from scratch. Mom, what's wrong? Nothing, honey. Your dad's going to the moon. Do you think you're coming back? Three. What are the chances this is the last time the boys are going to see you? Two. This isn't just another trip. One. Good luck. We have serious problems. We've got this under control. You don't have anything under control. What's going on, Neil? First man. First man. Regissör Damien Chazelle. Som jag har gjort jätteballa filmer innan. Yeah. Whiplash. Jag älskar Whiplash. Den är riktigt bra. Och så nu senast också... La La Land. Sexfaldigt Oscars belönade La La Land. Med Ryan Gosling. Så han fick ju förnyat förtroende i den här precis. Filmen. De är nog polare efter jag det där. Jag tror det. De tänkte så här, vi kanske gick kan rätt, strike gold again. Exakt. Ja, han får nog välja fritt bland manus i Hollywood nu, kan jag tänka mig, efter de där succéerna. Ja, med all rätt. Vad tycker du, om vi ska snacka regissör, just det yrket, vad tror du är en bra regissör i det här fallet? Med en sån här story? Med en sån här story så tror jag det är jätteviktigt att hitta just känslorna hos de här människorna. Hos Ryan Goslings porträttering av Neil Armstrong och även Claire Foy då, som frun. Det vi hinner se av lilla pojken som spelar sonen, så ja, han gör ju också ett fantastiskt jobb. Hur mycket kan man tumma på sanningen då? Förutsatt att vi faktiskt har varit på månen. Ja, eller hur? Jo, men det får vi någonstans utgå ifrån. Jag tror inte att man behöver göra så mycket tummar på sanningen för att... Nej. Det var nog dramatiskt nog. Så ja, det handlar väl bara om att försöka återberätta händelseförloppet och förstärka de delarna som vi kanske inte fick se. Det här spelet bakom, familjedramat. Jag tror att den kommer vara sjukt snygg, för jag tror att han har ett öga för de detaljerna. Det är första gången han gör en film som inte... fokusera på musik. Jag tänker Whiplash handlar ju om musik. La La Land är en musikal. Ja. Men jag tror att han har nog en förmåga att berätta historier, så det spelar ingen roll vad det handlar om. Är det en Oscarsfilm, tror du? Det tror jag. Om inte annat så tror jag att amerikanerna själva kommer älska det här. Det är ändå liksom en historisk sak för dem att de satte första mannen på månen och deras flagga och allting. Så det finns nog en stolthet i det, men Oscarsfilm, är det en Peter-film? Absolut. Ryan Gosling. You had me at Ryan Gosling. Och apropå Ryan Gosling och Neil Armstrong, så är den första mannen på månen nära dig i en biosalong den 12 oktober. Peter, vet du vad det var för veckodag när det hände i verkligheten då? Inte den blekaste. Måndag. Det var Monday. Det var måndag. Ja, 20 juli. They tell me you're the only person for the job. I need you to do the impossible.
you not Lisbeth Salander? The writer of wrongs. The girl who hurts men, who hurt women. Take your child and leave. He won't hurt you again. Why did you help everyone but me, sister? It's her. She's behind all of this. Now the world will burn, and everyone will know it was you. Who lit the match? What, you thought she didn't have a plan? Lisbeth Salander är tillbaka i klassisk Hollywood-kryddning. Är det här den andra, trodde jag, men det är tydligen den fjärde i bokserien? Ja, precis. Alltså, det finns ju tre stycken svenska filmatiseringar utav den här Stig Larsson-trilogin, ja, som kom med svenska skådisar. Mm. Och det här är då den andra Hollywood-remaken, men det här är då på bok 4 i serien. Hängde du med? Ja, just det. Precis. Men det är... Strunt samma, Lisbeth Salander är med. Det räcker, ja, väl så. Det är viktiga. Ja. Precis. Och Claire Foy också. Igen. Igen. The crown goes Lisbeth Salander. Ja, precis. Vad tycker du? Ja, hon verkar ju kunna spela i princip vad som helst. Mm. Väldigt brett. Ja, hon är ju med i First Man, spelar Neil Armstrong, Ryan Goslings fru. Precis. Och nu så är hon då alltså när, The Girl with the Dragon Tattoo. Lite Rising Star, ja, ändå. Ja, det kommer bli riktigt bra, tror jag. Man blir lite stolt. Det är ändå en del svensk anknytning i rollristan. Sverre Gudnason som är född i Lund. Men vad tycker du om honom då? Är han lite för ung för att vara den här ärrade journalisten type of guy? Eller? Nej, jag tror att han är duktig på det mesta. Så jag tror han kommer säkert kunna göra även det här. Mm. Ja, men det spelar nog ingen roll. Att han är lite yngre sådär. Det tror jag. Annan look än ja, men precis. Så länge han har ett djup i vad han håller på med. Det kommer bli bra. Mm. Sverrir som säger så här om filmen. It's a dark and gritty thriller filled with action, and I think if you love the books, you're going to love this film. When I grew up, when I was a kid, every single hero in a movie was a man. And now times have changed and you have Lisbeth Salander kicking ass. I think that's a sign of the times. Ett tidens tecken, säger han. Är det verkligen så? Att vi ser mer och mer kvinnliga protagonister på film. Ja. Ja. Eller att Lisbeth Salander blir någon sorts fanbärare. Jo, men absolut. Det kan jag hålla med om. Mm. De har ju gjort fler filmer med henne nu som huvudkaraktär. Hon har ju blivit lite av en franchise, känns det som. Cool stil. Ja, faktiskt. Jäkligt häftig. Det är coolt att se Stockholm också. Globen. Väldigt kul att få se ett Hollywood-perspektiv på Sverige och Stockholm och miljöer. Man känner igen svenska polisbilar. Och, ja, man blir lite varm i hjärtat. Vad tror du om filmen i stort då? Jag är supertaggad på den här filmen. Jag har inte läst förlagen. Jag har läst de tre första Millennium-böckerna, men inte den som den här är baserad på. Så jag går in helt blind i storyn, så jag är sjukt taggad på att se vad som kommer hända. Det kommer bli jäkligt spännande. Coolt. Girl in the Spider's Web har premiär fredagen den 26 oktober. Bara två dagar innan vi ställer om klockan till vintertid. Så missa inte det nu. Och missa heller inte att följa oss på UIP Sweden på Instagram. Och att film alltid är bäst på bio. Alltid. Film är alltid bäst på bio.